välkommen ska vara till etapp 2 i VM i vertikalkrokenspel här i Väderdalen. Jag heter Dunder Törntank och här har vi med oss Per Porten Persson som expertkommentator. Tack så mycket. Vad har du att säga om att spelet så här långt? Ja, det har ju varit en väldigt rafflande första etapp här med spännande fighter. Även om det var lite utdraget kan man säga mellan de olika deltagarna. Någon som inte har imponerat särskilt mycket är ju Angus McFlack som inte hade turen på sin sida kan man säga igår och misslyckades för kapitalt och var sist faktiskt efter första etappen. Däremot så Ove ska jag säga, förlåt mig. Ove Törntag, din bror då. Ja, det är lätt hänt att man blandar ihop oss. Precis. Han gjorde ju en mycket bra insats och vann etappen då. Och däremellan kom ju nykomlingen Ringbom. Som gjorde en bra etapp också. En mycket bra etapp. Ja, precis. Och med oss ikväll har vi faktiskt Tycho Ringbom. Välkommen in. Ringblom! Ursäkta. Hur tycker du det känns så här efter första etappen? Det sket sig! Men hur menar du då? Ja, jag fick iväg bollen på en väldigt bra start, men ja, som sagt, det sket sig därefter. Så vi får hoppas att det blir bra idag. Men det ser rätt så dimmigt ut så... Jag vet inte om jag kunde komma se bollen. Ja, det ser illa ut. Jag har inte mer att säga än lycka till och slå hårt på bollarna. Ja, hjärtligt och välkommen till dagens etapp av VM i vertikalkrocket. Jag heter Börje Gråström. Och mitt namn är Glenn Söversjöstrand. När vi nu hoppar in har matchen alltså inte börjat ännu. Nej, just det. Och på planen ser vi alltså då just nu hur spelarna hälsar på varandra. Ska vi se vad det är för folk vi har att göra med, Börje? Det tycker jag, Glenn. Först tar vi alltså Ove Törntag. En gigant inom extremsporten som numera sålat om till vertikalkrocketen med goda resultat. Ja, han är ju i final. Styrkan ligger inte helt oväntat i nedförsbackarna. Sedan vi mannen som klassas som dagens underdog, nämligen Tycho Ringblom från seniorgruppen. Till skillnad från andra så har i alla fall gubben tro på sig själv. Ja, men när saker går snett så blir det så mot vrede, vilket inte alltid är så bra. Och sist ut är då mannen, myten, vertikalkrocket-legendaren Angus McFlack. Spelets mest välkända ansikt får man ändå säga. Det tycker jag, och att han dessutom håller VM-titeln gör ju inte saken sämre. Sannerligen inte, och här kan man räkna med långa fina slag. Jo, när han väl hittar bollen, det vill säga. Och det var allt vi hade om spelarna nu till spelet, där det äntligen är dags för Törntag att inleda. Mm, och intressant nog så har han bytt från sin karaktäristiska arroganta öppningstid till något som ser riktigt seriöst ut. Och det ser ut att ge resultat! Nej, där var bollen. Då tar vi istället en titt på Tycho Ringblom, vars insats förvånade igår, tycker du inte Börje? Nej, det är väl egentligen så att det var McFlacks utförande som var förvånande dåligt. Något större hot tror jag faktiskt inte att han är, som sagt. Nej, bara skotten McFlack kan få tillbaka sin ursprungliga form ska detta inte vara något problem. Ja, om inte det där var ett bra skott, då är jag född i farstun. Jag har svårt att se att Törntag ska göra sämre ifrån sig. Ja, precis, där har vi det! Såg du McFlack taggade den? Nej, fåla se reprisen. Ja. Han är ju för god skotten. Varför tror han gör så? Jag tror han försöker måla upp vad han tycker om Tycos insats. Aha. Pisto helt enkelt. Precis. Ja, nu ska vi se om McFlack kan leva upp till sitt rykte. Aj, aj, aj. Hans legendariska boll får mig ställa till en annan smått fantastisk lobb om jag får se det själv. Men vad gör det när Törntag spelar som han gör och faktiskt missar bollen? Kanske mer än vad man tror då domslutet är han får köra om. Vilket tyvärr inte gick nog vidare. Det är alltså Ringblom sin chans att visa varför han är i final. Han väljer att låta det förbi ett mysterium. Vi kastar snabbt ett tuga längre från planen där det är dags för din favorit McFlack att slå. Men vad nu? Det verkar vara bråk på planen. Oj, oj, oj. Hoppas det inte är en ny flaskan Hansson i sänd på gång. Nej, Törntag backar undan. Ja, tur det. Så får vi äntligen se lite skott finpuss på livet. Snyggt Angus, då den är över till din favoritgren. Ja, jag har väl inte gjort det till någon hemlighet att jag är svag för detta extremsporten. Men samtidigt är jag ju stark kort i den här tävlingen. Oj, oj, nu då skotten slog till vägen här. Hoppas Törntag lugnar ner sig medan vi tittar på Tycos bollpetning. Nu till med Frax som laddar för storslam. Bra höjd, men ingen vinner av styrning av bollen där. Törntag petar säkert in bollen och det är dags för Tycho. Mm, och nu är det dags att förbättra spelet lite om man ska ha en chans. Helige Lindström, vilken kraft! Det här måste vi nog be om en kundhör från gubben om. Det ser inte illa ut. Det
tillbaka till matchen där McFlack tyvärr är fast i ruffen och tvingas spela sakta, men ändå säkert. Dags för Turntag som tar igen på skotten successivt. Tyko igen, och nu har den jobbigt den gamle mannen. Ja, på något sätt har han hamnat under stugan. Ja, här får han svårt att komma tillbaka ut på banan igen. Men man kan lätt säga att han går hem i stugorna. Nej, vi går tillbaka till McFlack medan han reder ut det här. Jag härbjuds då inte på några stugor. McFlack fortsätter klättra upp för backen i maklig takt. Precis som Turntag fortsätter att vara en kraft att räkna med. Tillbaka till Tyko som kommer ut från stugan. Men får problem med stenen. Istället över till Angus som verkligen levererar. Ja, McFlack, och leva ordet. Nåja, Borge, du ska inte ta ut allt i förskott. Han har Turntag tätt i hälarna. Men trots den här riktigt snygga chippen tror jag vi kan räkna bort gamla Ringbom. Inte om McFlack får fler sådana där slag, du. Jo då, Börje, för även om McFlack sinkar så är Turntag i toppform. Ja, Glenn, upp till vis nu då. Ja, det är inte illa, men inte kan det leda till vinst i den där takten. Jag vet inte det, ja. Trappan illa, grym på och snärjar de bästa. Däribland McFlack. Turntag, som nöjd med att placera sig. Ringblom, som börjar få upp flåset. Angus, oj, lite hårt där. Jo, det gäller att inte tappa huvudet nu. Turntags tumning, ska vi se hur planen klickar. Nej, trappan är fredisk. Tyko. Ja, han tar stuget för långt. McFlack. Spelar bredspel. Turntag igen. Illa. Tyko, vad gör jag sakta? McFlack. Chippar snyggt. Tillbaka till Turntag, där vi tydligen har missat ett bråk mellan honom och Ringblom. Ja, de har tydligen en oplockad gås med varandra enligt pressen. Kanske det inte är det som har ökat din prestation, Tyko. Vi tar en titt på Angus som verkar hålla tufft i ruffen. Men det är inget hinder för hans ständighet. Guds hand. Turntag igen, och han har tydligen problem med porten. Ni ser att den stör hans koncentration. Och det var inte svårare att fixa än så det. Nu ska vi se om inte problemet blev portat. Tydligen inte. Ringbom. Nära skjut. Ingen har det. McFlack slår bra, tror jag. Turntag. Siktar uppåt. Går till vänster. Tycho. Inte bra, men bättre. McFlack. Aiming for the top, hitting rock bottom. Turntag smyger. Och då har det så blivit dags för Tyko. Ska han äntligen besegra detta trappsteg nu? Han siktar. Och det blir jordfräs. Och en till. Och en till. Och ännu en. Och det är klart han är förbannad i detta läget. Ja, och reglerna säger klart och tydligt att bollen måste ha flyttats minst en decimeter innan slaget är godkänt. Och det verkar kunna ta ett tag. Så, över till studion. Ja, som ni ser har vi då sen sist välkomna till studion William von Tvifelaktig. Hej! Välkommen hit. Vad har du att säga att gårdagens spel? Ja, det var en väldigt spännande match. Man började ut med Tyko och Ringblom som hade en väldigt bra första skott. Men därefter så hann han riktigt illa och var kvar på klippan. Sen hade vi din kära brorsa, Turntank. Han låg lite under hela matchen. Men kom iväg på slutet och han tog sin vind. Mm. Och sen har man ju McFlack som, det såg ut som han skulle göra bra under matchen. Men då hamnade han på trappan och det blev inte bra för honom. Nej. Den förrädiska trappan är allas fälla. Och vad har du att säga om det här då? Ja, det sammanfattade ganska bra första etappen av matchen här. Som sagt, McFlack såg ju bra ut, men han fastnade ju i den så kallade sandfållan som jag brukar kalla det efter det lilla dilemmat 87 när Kuben Nilsson och Krattan Karlsson fastnade där båda två. Det blev faktiskt lika den matchen sen på grund av en väldigt egendomlig händelse som kallas för tennisstöten i efterhand då, när båda gick i mål samtidigt. Det var en spännande och rafflande fight igår och jag hoppas att idag kommer vi få se någonting riktigt häftigt som verkligen kan skriva historia. Historia är ju det bästa sorten att skriva. Precis.
Då är det dags för fortsättningen. Vi går direkt tillbaka till matchen och våra kommentatorer. Tackar Pinnen och Törntank för den analysen. Och icke att förglömma från Tvivelaktig. Nej, just det. Ni är alltid viktiga. Nu ska vi bara tycka och kunde komma igång lite mer. Du börjar. Ja, Glenn. Tror du inte att det är bäst att bara se detta hända? Det har du nog rätt i, alltså. Maestro. Action. Dags för McFlack igen. Alltså, killen menar så väl, va? Men hans boll verkar bara lyda gravitationen. Ove. Vars framsteg är svåra att avgöra. Tycko. Som lyckas på höjden, men inte på längden. Stackars såte. McFlack. Så den går för riktigt bra fart på bollen. Jävligt synd att han landar utanför kamerans synfält bara. Törntag däremot har det jävligt tufft att få bara flytta sig någon ynka decimeter trots sina ansträngningar. Vilket gör att Tyko faktiskt är kapp snart. McFlack får ju nu upp underskottet med en grov miss. Törntag. Ja, det går i alla fall framåt. Dags för Tyko igen. Världens främsta grässpelare. Ja, man kan ju rent av säga att han spelar gräsligt. Oh, vad får du allt ifrån Glenn? Skapligt spel från Törntag och McFlack. Medan vår gräslig vän Tyko värmer upp det nästa slag. Vilket funkar kanon i Törntags bana. Skotten trappar upp spelet! Åh, Glenn, får du aldrig slut på ordvitsar? Nej, det är en bieffekt av att vara från Göteborg, ser du? Det och namnet Glenn. Åter Törntag som övar krypskytte med lyckat resultat. Dags för Tyko. Som visar att inte bara är Charlie Sheen det slagit runt för. Men titta, nu fattar han grejen. Kommentar, Tyko. Det ser illa ut igen. Helvete. McFlack. Aj, kommentar från Bosa på den. Därför att du ska trappa en annans fälla. Tillbaka till oss, där Törntag spelar flipper. Medan Ringbom... flippar. Bakåtspik är inte bra, vad säger han om det här gubben? Varför? McFlack, vars boll envist håller sig till Newtons lagar. Törntag igen. Hans boll verkar gilla gravitationen ännu mer än Angus, för den vill liksom gå ner utan att ha gått upp. Jo, det här kan inte sluta något vidare. Om det inte vore för två gudlika händer så. Tyko har tufft i gräset. Men visa snart att det som åker upp måste komma ner. Snyggt, men inte nämnvärt spelat av skotten. Här vankas dock snygga slag när Törntag gör sig redo för en dekodelig swing. Jo, han satte den! En tvättäkta fram och tillbaka två manöver! Nu kan Tyko hälsa hem! Säg inte det! Kanskens hjärme var... ja, vad säger han själv? Det ser riktigt bra ut. Blev han stött, tror du? På ända in i avenyn hände nu då? Jag har varit med om detta förut. Det är ju... Och vad i fjärskans mössa är det då? Jo, det innebär att du får slå samtidigt var gemensamt kommer över backen, vilket annars kan ta lite tid. Och när används den här regeln då? Vanligast är att den används en busschaufför när den är otålig och vill komma hem bara. Ja, det låter ju lite udda. Snygga slag i vilket fall. Jo tack, och spelarna själva håller glatt med. Och nu alltså, det där var alltså allt regeln gjorde? Ja, precis. Nu fortsätter alltså ingenting har hänt och alla hörs intakt. Vilket helt klart var gina Tyko bäst. Tycker fortfarande en skum regel alltså. Ja, kan ju tyckas, men den tvångsinsförde faktiskt 67 efter en ohyggligt lång match mellan två av Spelsers legendarer, Kuben Nilsson och Krattan Karlsson. Men nog om det. Här sitter vi i final och pratar om matchen från före. Historia skrivs ju faktiskt här och nu. Alla ligger bara några meter från pinnen och Törntag närmar sig nästa bort. Tyko spelar igenom snyggt. Och McFlack spelar fint. This is anyone's game, Börje. Inte om Törntag får fler sådana där tabbar. Titta på hur snyggt läger det är i Ringbom. Nu till stor favorit McFlack. Snyggt över stenen. Stanna. Nej! Helvete! Det där kan ha kostat honom spelet. Titta på Ove. Han har tid att samla stilpoäng nu till och med. Ja, där ser man.
De tre människor som satsar pengar på tycker är nog jävligt glada nu. Jag fattar bara inte hur han kan misslyckas så den stora skotten. Titta bara, han spelar helt värdelöst. Jo, inte för att Trönt, han gör bättre ifrån sig. Han verkar falla tillbaka gamla vanor och stylar som livet hängde på det. Kom igen nu, McFlack, en andra plats åtminstone. Nej, där tar det slut. Då tar vi en titt på scoreboarden som avslöjar att placeringar på dagens etapp, vilken också är den som räknas i denna sport, är som följer. Där satt jag den. Och därmed sätter vi punkt för vertikalkrocket för den här gången. Och från båset så vill vi önska en fortsatt trevlig kväll. Ska det vara till etapp 2 av Vertical... Hej och hjärtligt välkomna ska vara till etapp 2 av VM i vertikalkrocket spelad här i Valleydalen. Med oss idag har vi expertkommentator... Vad har du att säga om spelet så här långt? Jo, det har ju varit en väldigt spännande första etapp av det här VM:et. Men man kan väl säga att det har varit lite olika... Hej och välkomna ska vara till dagens etapp av VM i vertikalkrocket. Idag spelar vi etapp 2 här i Valleydalen. Jag heter Dunder Törntank och ikväll... Herre jävlar vad det ska vara! Ikväll! Ja, som ni ser har vi fått extra tillskott här i studion av reporten. Fan, ta dig. Jag heter ingenting. Ja, nej, det var som sagt McFlack fastnade där i... Sanddyna, alltså jag brukar kalla det lite skämtsamt. Jag minns ju hösten 67 när Krattan Karlsson och Kuben Nilsson drog ungefär en liknande bana och båda hamnade där. Matchen pågick i 57 timmar och 9 minuter och slutade oavgjord faktiskt. Båda tog den så kallade tennisstöten in i mål samtidigt. Något som för övrigt inte har hänt sedan 1934 då... Flaskan Hansson var med, som gjorde en liten med sin roddare, kollega och ärkerival, Peter Pan.